Sen på menukard, eller menukard, så har vi den här. Och här har vi också fallande toppar och vi har haft fallande bottnar. Vi ser att den här lågpunkten är lägre än den som vi hade här i december. Och ett svagt negativt utseende tycker jag fortfarande. Skulle 1,50 punkteras här nere utan att snabbt återtas, så är det nog stor risk för att ett eventuellt säljtryck kommer tillta. Och här skulle jag vilja se att först den här fallande bruna motståndslinjen och framförallt primärtrenden återtas och hålls och följs av nya högre bottnar för att jag ska bli positiv.